Ready, aim, and fire, gun. Nothing can cool me down. Wine on Venus, hot like a sun. Whoa, nothing can cool me down. Got my killer sneakers on fleek. Nothing can cool me down. See the shadows dancing on me. Whoa, nothing can cool me down. But before the night is over, I'ma light a spark and let the crazy out. I'm your guardian, on your knees. Down, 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 down. I'm hotter than fire. Water can cool me down. Water can cool me down. Yeah. I'm dancing like flames and nothing can cool me down. Watch me, I run this town, town, town. Water can cool me down. Varsågod, Fredrik Kempe. Ja, men Liam alltså. Det här handlar bara om vilken potential jag tror att du har. Jag vill att du testar en grej med mig nu. Och det är, titta rakt in i kamera 3 där. Och så sug till ordentligt med blicken. Så tror jag att folk verkligen kommer fatta vem du är. Du är en sån jävla stjärna. Precis, jag håller med Fredrik alltså. Brorsan, nu har du bevisat för Sverige att du kan rappa häcken av det och sjunga hur fint som helst. Liksom. Nu din utmaning det är att bara släppa taget lite. För att släpper du taget och kör på känsla, då kan du äga hur bra du egentligen är. Liksom. Och vi ser ju det. Och jag var lite som dig när jag var ung. Jag var också lite inne i mig själv och min son är likadan och det går bort. Så det är bara att köra på, men skitbra. Ja, för Liam, vet du, det finns ingen anledning till att du inte ska ha ett enormt självförtroende. För att alltså, du seriöst är Sveriges och hela världens nästa stora popstjärna. Och så här är det, man måste rösta på dig. Det är bara att det finns inga andra alternativ. Man måste rösta på dig. Tack så mycket. Ja. Bäst delen.